Känna att stämningen stegras ständigt och nu börjar vi nå kanske själva crescendot. För nu är det dags för det här Robin Hood-spelet. Och det är alltså det återbördade Sparbankstiftelsen Sjuhärad sociala mediepriset. Och ledamöter i juryn kommer att sköta om själva utdelningen. Och vi kanske ska med Robin Hood-retoriken kalla att nu kommer skatteåterbäringen. Är ni med? Ja. Med alltså lite historia. Det här är i år fjärde året, så att vi får se en film om de föregående mediepris, sociala mediepris. Sparbankstiftelsen Sjuhärads sociala medierpris 2013 tilldelas Joakim Jardenberg. Jag kan säga också att Jerkan Dreker har lovat att när han så småningom han nu kommer att ta emot Nobelpriset i Stockholm så ska han jula fram till scenen. Han är en underbar människa. Det är ni också. Jag vill rikta ett jättestort tack till alla som har kommit hit idag och naturligtvis till de som har gett mig det här priset. Då delar jag ut det här viktiga priset i år. Och speciellt att det är till dig, Lina. Det här är vad jag ska prata mer om. En like eller en digital folkrörelse. Jag har precis fått ett diplom och ett fint pris och en check och en massa blommor för att jag en ohyggligt bakfull söndag morgon för lite mer än 4 år sedan startade en Facebook-sida. Hallå, är jag live? Jag är live. Då är det dags att börja med MSM 2015. Och därmed går priset just till Britt Stakston. Grattis Britt! Tack! Sparbankstiftelsen Sjuhärad och Borås högskola och Borås stad. Och jag måste tacka alla som har nominerat mig. Förstå, det är sjukt stort att människor har känt att det jag har gett dem är lite inspiration och perspektiv. Så pass mycket att man sätter sig och skriver en nominering. Det måste man ju säga tack till. Tack till er som har lyssnat också. Ja, det var lite historia. Vi har ju hållit på, det är fjärde året. Och det är ett konkret bevis på att vi samverkar, att vi arbetar ihop. Det gör vi på många olika plan. Alltså stiftelsen, staden och högskolan. Men ja, hur ser du på det här, Björn? Jo, vi samverkar. Jag tycker det här priset är ju ett uttryck för det. Och den här kvällen är ju ett fantastiskt uttryck om man får kommentera det innan vi fortsätter på priset. Det har varit en enormt intressant och spännande exposé. Man känner sig stolt att vara delaktig i den här verksamheten och ha ett visst ansvar för högskolans utveckling. Så jättebra. Sen så när det gäller priset i sociala medier så tycker jag att Jan uttryckte detta väldigt bra tidigare. Jag vill understryka då vikten av att vi bedriver forskning och utbildning kring det här. Att vi tar reda på hur sociala medier och vilka slag kan användas, men att vi också granskar hur det kan missbrukas. Och hur det kan stödja demokratiutveckling, effektivitetsutveckling och annat, men också problem som kan uppkomma. Så det här är en teknisk fråga, men det är väldigt mycket också en fråga om användning och tillämpning av de här verktygen på ett riktigt ändamålsenligt och utvecklande sätt. Och att koppla till detta då få uppmärksamma goda prestationer och fantastiska insatser som driver den här utvecklingen, vilket vi gör med det här priset då, det är också väldigt, väldigt positivt. Så som du hör, jag ser positivt på detta. Ja. Jättebra. Jag ska börja med att instämma först i det som Björn säger om det fantastiska samarbete vi har mellan högskolan, staden och stiftelsen. Och det är väl inte utan att alla här inne blir imponerade av de här fantastiska insatserna som vi har fått redovisade här idag och som har fått stipendier för. Och man blir ju nyfiken när vi tar del av allra mesta som görs. Jag säga. Det var ett antal, tänkte den personen måste jag nog tala med lite efteråt här, för det här var en mycket intressant fråga.
Så att det är ett otroligt bra samarbete. Och det här med sociala mediepriset är naturligtvis också väldigt viktigt, inte minst för Borås stad. Att vi kände att vi kunde ligga ganska tidigt i framkant i frågan innan. Nu är det så självklart, men det var inte lika självklart en gång i tiden. Och det var också väldigt förutseende av högskolan att satsa forskningsinsatser på det här området. Så att återigen så är det, känns det värdefullt och positivt när Borås tillsammans och vi tillsammans ligger så långt före och sätter Borås på kartan. Mm. Nu är det dags. Ska vi få se en film om årets pris i sociala medier? Wikimedia Sverige. Jag heter Anna Troberg och är verksamhetschef för Wikimedia Sverige. Och vi är en ideell organisation som jobbar för att så många som möjligt ska få fri kunskap. Och vi har många verktyg när vi jobbar med det, men det främsta är Wikipedia. Och vi jobbar tillsammans med museum, bibliotek, arkiv, skolor och universitet för att dels fylla på med mer information så att mer information och data blir tillgängligt fritt på nätet. Men också för att lära till exempel elever eller doktorander hur man kan använda Wikipedia, dels för att söka information och göra ordentlig källkritik och så. Men också hur man själv kan bidra till Wikipedia som en del av det arbete man gör i skolan eller på universitet. Så vi, vad ska man säga, vi serverar det här smörgåsbordet och sen hoppas vi att det kommer massor med människor och plockar godbitarna och gör massa nytt bra av det. Vi har fått 100 000 kronor och vi har inte helt bestämt exakt vad vi ska göra med dem. Men eftersom allt arbete vi gör och hela Wikipedia då, det arbetet skulle inte kunna vara möjligt utan alla våra volontärer som hjälper till och jobbar och lägger ner hur mycket tid som helst på det. Så vi har bestämt så långt i alla fall att vi vill göra någonting som kommer gemenskapen kring Wikipedia och kring Wikimedias projekt till godo. För vi skulle inte ha fått det här priset utan deras hjälp. Välkommen upp Anna och Sara. Ja, ska vi börja med att dela ut. Alltså, jag måste säga var på föreläsningen. Alla hade inte möjlighet att vara med och lyssna på dig, Anna, idag. Så att när vi har gjort de här formalia, vi ska dela ut grejer och så måste du göra någon sån här kort variant utav det här. Men först den här officiella delen. Så. Och jag läser upp motiveringen. Juryns motivering. Mm. Wikimedia Sverige tilldelas Sparbanksstiftelsen Sjuhärad sociala mediepris 2016 för att de på ett innovativt sätt samlar in och presenterar användargenererad kunskap i det digitala landskapet. Sedan 2007 har Wikimedia Sverige etablerat en kvalitetssäkrad kunskapskälla genom ideella medlemmar och samarbete med professionella partners. Så, varsågod. Ska du ta? Och en liten vacker symbol här också som ett tecken på priset. Varsågod. Ja, vi hörde ju er och egentligen så skulle jag vilja att alla hörde det vi fick höra på din halvtimme idag om de här wikipedianerna till exempel, men berätta. Ja, först och främst vill jag och Sara och resten av Wikimedia Sverige naturligtvis tacka så hemskt mycket och tacka alla er som är här och alla som kommer och lyssnar idag. Det här kommer att göra skillnad för oss. Vi jobbar ju som så många andra organisationer genom projektbidrag och så vidare, så pengarna kommer att komma väl till pass. Jag är glad. Den senaste utmärkelsen jag fick var en utmärkelse i kulstötning när jag väl var gammal, och det här är bättre. Men Wikipedia då. De flesta här känner ju säkert till Wikipedia som ett uppslagsverk. Man går dit när man vill veta hur gammal Brad Pitt är eller hur hög en tall kan bli och alla de där andra sakerna. Men
om man lyfter på huven på Wikipedia, om man kollar vad som händer i bakgrunden, så hittar man 70 000 människor runt om i världen. Människor som jag och ni, som på sin fritid sitter och lägger till massor med information på någon av Wikipedias 300 olika språkversioner. Och här i Sverige så är det ungefär 3 000 som gör någonting på svenska språkiga Wikipedia varje månad. 800 gör lite mer, ganska mycket. Och en liten kärntrupp av volontärer på ungefär 100 personer gör ohyggligt mycket. Och under min presentation så presenterar jag några av dem. Och så ni som var där känner ju några av dem redan. Men tänk på det nästa gång ni går in på Wikipedia och letar efter den där hur hög en tall är eller vad det är för någonting. Att det är helt vanliga människor, precis som ni och jag, som har suttit och lagt till den här informationen, som hjälper till att kvalitetssäkra och se till att det blir ett riktigt bra uppslagsverk. Faktiskt historiens mest omfattande och bästa uppslagsverk. För det når ju också precis vem som helst. Alla som har uppkoppling kan nå det. Så skänk alla de här eldsjälarna en tanke, och vi lovar att skicka vidare det här Robin Hood-priset till dem på något sätt, så att de får känna att det är tack vare dem som vi har fått det här. Så tack så mycket. Jag vill också säga tack. Ja. Tack från mig med och alla oss andra på kansliet också, som inte kunde komma, men som vi är jättetacksamma. Ni fick ju se en skymt av André och Erik, men de var med lite grann. Men tack så hemskt mycket. Tack. Oj. Nej, men jag tycker det här är så jättebra, det har ni förstått. Och lite reklam också, man kan ju gå med som organisation. Absolut, man kan gå med i Wikimedia Sverige både som individ och som organisation. Och det är ett väldigt trevligt alternativ om man vill hjälpa till. Det innebär att man får lite mer information om vad vi gör. Man kan bli inbjuden på medlemsträffar och så vidare. Och ni är i gott sällskap om ni blir medlemmar. Till exempel Svenska Akademin är medlemmar. Så om ni vill kunna säga att ni är med i samma förening som dem, så är det en bra grej. Absolut. Ja, tusen tack. Ni är fantastiska. En jätteapplåd. Ja,